En del i själva det kulturella mötet är att inse att det som jag ser vid en första anblick, det är inte säkert att jag begriper det. Det handlar om hur man ser på livet. Kommer ner i knästående skjutställning. Fortsätt sikta på samma punkt. Lite grann finns attityden i afghanska armén att det går som det går, eller inshallah, om Gud vill. Och det innebär att man är inte så sugen på att planera operationerna med vad vi menar med planering. Utan det blir som det blir. Vill Gud så går det vägen. Och det påverkar även logistikplaneringen. Att vill Gud att det ska räcka, då räcker det. Känn efter ordentligt så att ni känner att ni har axelstödet mot axeln. Lätt böjda knän. Upp. Och ner. Upp. Då skjuter vi ett skott var. Eld! Ja, ett skott var. Då kommer ni få prova att skjuta med våra vapen. Ett skott mot tavlan. Då räcker det. Det fortsätter precis som tidigare att antalet incidenter ligger kring 125. Under det gångna dygnet så var det 127 närmare bestämt. Och räknar man om det här innebär det här ungefär en incident var 12:e minut. Det är inte så många ISAF SF som har skadats under något av de här dygnen, 6 varje dygn. Däremot så har insurgenterna drabbats mer. 15 insurgenter döda första dygnet och 11 det andra dygnet. I övrigt så betonas nu att insurgenterna för närvarande koncentrerar sin verksamhet att tillverka fler idéer. Vilket resulterade i att de sprängde sig själva i luften. 12 stycken sprängdes till döds och 6 stycken skadade. Varav 2 av de här var ledarna för de här bombgrupperna. Så det är en sån där självsanering igen där borta. OMLT har till uppgift att utbilda och stötta den afghanska armén. Det innebär att de svenska soldaterna bor och arbetar tillsammans med afghanerna. De flesta afghanska soldaterna har låg utbildning. Över 80% kan varken läsa eller skriva. Det försvårar arbetet. Want some more snus? No, you can. आम्ही कवा दो द्यायची ये در قدم اول یعنی سلاح جوکیه که سربازا نو دیده زیادتر کوشش ما سر سلاح جوکیه که تمام پرسنل سر از حاکم شود باید بفهمه که چه رقم باز بسته میشه اگر در صورت که انقطاع کنه چه رقم بیاد مرمیشه بکشه و چه رقم باید انداخت بکنه طرز استفاده از اینه در صحنه محاربه باید یاد بگیره
زیاتر کوشش ما سر صلاح جوکیک است. On Monday, they will have some exercise on ZK1. Can we try to invite the PRT for that shooting? Jag mentorerar en afghansk kapten som heter Hafiz. Jag mentorerar även hans officerare och även tittar på hela skyttekompaniet som system, hur det fungerar. Det är en ZPU-1, en rysk luftvärnskulspruta som man faktiskt har hittat och grävt upp ur marken och fått i ordning på. Jag trodde inte på det när jag såg dem första gången. De var helt jordiga och rostiga. Sergeanten som står och håller utbildning, han fick utbildning på vapnet när han var 13 år. Lite oklart var det var någonstans, men antagligen har han fått det inte av ryssarna. Antagligen av Mujahedin. Fan, det är bättre disciplin på dem än oss. Kolla, jävla led och grejer. Men jag skulle säga till att jag står på led, jag skulle kasta sten på mig. I believe I met most of you guys, but some of you I haven't seen before. My name is Captain Louis. The first thing we did was to analyze your company and see what you can develop. Afterwards, we made priority of which areas we should start with. One of the areas that had the highest priority was the medical training for the medical platoon. Together with Lieutenant Abdul Wakil and my medical team, we have made a program. And hopefully this program will be beneficial for the medical platoon and you will be better medics. We also know that we have a lot of learn from you guys, because you are experts about Afghan diseases. And we need that education to help our Swedish soldiers fighting here in Afghanistan. The last thing I would like to say before we begin is that this should also be fun. When you have an injury, equipment that they could find, see, some piece of wound, and start. So after a few minutes, you can feel the pain. Det vi gör här är att vi bor tillsammans med afghanerna inne i de afghanska kompanierna. Och det här är ett stridande afghanskt infanterikompani. Så när de går på operation, då följer vi med dem på operation och deltar i alla deras aktiviteter. Men det innebär ju inte att man ligger ute på mission och strider hela tiden. Utan mycket går ju åt planering, personalomsättning, träning. Just på logistiksidan så är det en utmaning med ANA. Och det är förhållande till systemtänket. Tyvärr så är det så att mycket är toppstyrt och bygger till stor del även på korruption. När pengar flyter, där försvinner de också. Så just logistiksidan, där finns det mycket att arbeta med. Men det är därför vi är här. اینجا اتاق یک ذره خرد است. دیگه منظم نیست. دیگه یکی ما در اثنای کوچکشی هستیم در اون طرف سربازا را انتقال میتیم از اون خاطر بعض چیزای خود سربازا جمع آوری کرده جمع بندی کرده که طرف چی میتونیم زود. And the roof is much better at the new barracks than here. Yeah, it's much better. Will you take the heating stove with you? کل چیزا انتقال Yeah, میتیم. they will move all the materials from Okay. here. That's good. Så det är, standarden är ganska dålig. Det här huset är väl ganska utdömt. Taket läcker. Det är inte så mycket värme. Det är ganska små. De har liksom ingen plats för sin utrustning. De lever och bor här. Och just nu så tror jag det är bara skönt att ha en säng och sova i. Istället för att sova på golvet.
امیدش خدا داریم انشالله شاید آرامی شه و تصمیم ما است که پس به پیش معامل خود بریم و روزای کارهایی که عوامی مردم میکنه ما. بسم الله الرحمن الرحیم. نام همایون، 19 ساله است. مدت 1 سال میشه در اردو خدمت میکنم. ولایت ممج است. مدت 1 سال میشه که من حیث یک سرباز دولت خدمت میکنم. ماشی که میگیرم فامیل، شکر فامیل دارم، پدر و مادر 6 برادران هستیم. ماشی که میگیرم نفقه فامیل دارم. Antalet incidenter ligger kvar. Mellan 125 och 150 per dygn. Senaste dygnet 140 i landet. Vad som är glädjande däremot är att förlustsiffran på ISAF och ANSF-sidan har gått ner betydligt. 8 skadade under det gångna dygnet. 2 ANSF döda. Däremot 31 förlustsiffra på insurgentsidan. 31, men 30 av dem är avlivade insurgenter. De kommer inte att besvära något mer sen. På det afghanska polishögkvarteret hålls ett möte. En känd bombmakare ska gripas och de svenska soldaterna får till uppgift att stödja den afghanska militären som i sin tur ska skydda polisen under operationen. و قماندان وظیفه حفیظ خان است. قماندان توله دو قماندان توله دو به ساعت حرکت بعد 5 بجه مکمل امنیت اردو پیارتی تو لگه یک جا شود 5 بجه با 6 بجه حرکت کنیم. من یک نظر دارم اگر برادران موافق باشن، قطعی نظر نیست. به خاطر که اینا ساعت 6 بجه فکر میکنیم که آنتنای اون طرف خاموش میباشه. اگر 5 حرکت بکنن تا 6 همین ساحه رو بتونن انسداد بکنن که هیچ که فرار کرده نتونن. چطور است؟ موافق باشن؟ I think we should try. How long does it take to make the movement down to the area of where we should do the operation? Because I think we should try to move from here, and just when it turns daylight, we should try to be in the areas we can conduct the operation immediately in daylight. رای عمومی بریم از شهر شبرغان موتر اگر تیز رفتار کنه در 40 دقیقه هم اوجا میرسیم. نهایت 1 ساعت اوجا میرسیم. 1 ساعت فاصله است. ساعت 4 o'clock. ساعت 4 بجه وقت تجمع. 4 سنس. 4 o'clock and then forward 4:30. Cirka 10 insurgenter samt en känd idémakare finns då enligt uppgift i det här området 4 kilometer söder om Turkmankuruk. Beslut är stort då, arrestera de här insurgenterna och den här bombmakaren. Man har ju politiska resonemang och beslut ska tas. Och det kanske inte är rätt ställe att sitta hemma i Sverige och resonera om det, utan man måste vara på plats och se vad som försiggår för att kunna veta hur vi på bästa sätt ska hjälpa till. You can put your thumb like that. Ja. Was ida waqti don't break it, ikirkata paste it. And pull to your mouth. Ja. And that's the garden. That's cat. He's pulling in by the tail. Beslutsfattare kanske måste förstå lite mer vad det handlar om här nere och sen inte mörka för det. Om det är så att det kommer upp att vi deltar i stridigheter, då ska det vara öppet och det ska vara till allmänhetens granskning och sen ska det tas riktiga beslut på det. Vad vi kan lära oss, det är väl att krig är otäckt på riktigt och att man inte ska blunda för det.
Det blir intressant att se om vi tar något bus denna gången. Förra gången så flydde de på moppe ju. Ja, vi får hoppas bättre lycka denna gången. Ja, jag tror vi är framme vid 5:30, något sånt på morgonen. Förhoppningsvis innan solen går upp så får vi det där överraskningsmomentet. Men, vägen dit är faktiskt ganska bra. Ja, det är hyfsat. Ja, men inlägget är lite osäkert på vägen faktiskt. Ja. Det enda som är bra då är att man åker efter, om man nu får säga det och vara politiskt korrekt, är att man åker efter Amen. Ja, men de har ju faktiskt... De har ju manclearance med sig, eller? Ja, de går i tät. Ja. Så jag är faktiskt inte jätteorolig för det heller. Nej, jag vill inte säga mycket oroa sig för. Men vad har du bättre låtar än den här? Har jag inte Joyride? Leave It All Behind, så jag. Sjukt bra. Den är för jävla bra. Ja, det är stenhårt. Rhythm Is A Dancer är också bra. Bästa linen här är I'm serious as cancer when I say rhythm is a dancer. Då är man fan, då är man allvarlig. Sjukt bra. Ja. Det är snabbt bra peppmusik inför en operation. Ja. Man blir så jävla taggad. Ja, det är perfekt livsstil. Då är det lyssna på Eurodisco, ut på någon operation. Ja, det är omöjligt det. ...35 fordon och 100 man ska söka efter bombmakaren 6 timmars resa från kampen i byn Turk-Makeduk. Jag satt en tid på 4:30 för att kunna komma ner i området så det fortfarande blir någon form av överraskning. Så därför är det viktigt att komma iväg härifrån i rätt tid. Det är samling för avfärd, alla i tid, utom poliserna som ska leda operationen. Uppehåll er vid fordonet, bedömt framåt om 20 minuter. De vi håller på svarar slut på. De vi väntar på nu är... Det är polisen. Vi fick orientering om polisen. De trodde att de skulle samlas här 04:30. Det trodde de, ja. Men de är på väg hit nu. Det är något på väg in. En timme försenad kommer poliserna och nu blir det bråttom om de ska hinna till byn i skydd av mörkret. After any vehicles, you will drive behind them. Yeah. Behind your vehicle, the MP guys dressed up MP guys car, they will drive behind yours. Okej. Förstås jag? Då gör vi fordonsvis helomvändning här. Oklart vilken väg man nu väljer att ta. Det verkar vara blivit ett tätt byte på orienteringen. Vad är det som händer? Guys, what's happening? Bahar, guys, Bahar. Under resan blir de oense om den bästa vägen till byn. En sandstorm gör inte situationen lättare. När de närmar sig byn får soldaterna veta att det kan finnas hemmagjorda vägminor utplacerade på vägen. Det som AP gör nu är att man söker efter de här hemmagjorda idéerna. Och man gör det nu till fots, det är därför det tar lite tid. Ja, problemet på vägen hit är att man orienterade fel inledningsvis och det resulterade till att vi kom hit mycket senare än vad vi hade räknat med. Tyvärr så är de här ökenvägarna, när det blåser mycket så är det svårt att orientera efter dem. Men nu var det flera viljor som ville åt olika håll. Vilket betyder att överraskningseffekten på den här operationen den har väl gått om intet.
Alltså, de största kontrasterna, vi är ganska vana att det ska hända saker. Vi vill ha liksom, vill utbilda, det ska hända saker. Folk ska utvecklas. Tempot här är inte kanske lika högt. Eller man gör oftast upp en plan men man kanske inte håller den. Det är lite inshallah, om Gud vill. Det är andemeningen. Förändringar tar ju tid. Och i det här landet som är ganska konservativt så tar det jättelång tid. Do we know exactly where the house are? So, guys, is this personnel up here? Yeah, there's police guys. Police guys? And people on the way up? Yeah, there's our soldiers. They're gonna start search. Yeah. Det som händer nu är att afghanska armén har sett till så att det är säkert runt om den här byn. Och sedan så söker säkerhetspolisen efter 10 insurgenter och en bombmakare. Tja! لغما شو لنا بعد از ملاخال نظر ما گرفتیم. تو اسناد دارین در بین خودتون؟ نه او اسناد ندارن. همین رداد اسناد خودش هست. میشناق دروغ نیست. نه اینجا دروغ گپ نیست ما برد. شمال Det är lite så här Star Wars över den här byn. Vad sa du? Det är lite så här Star Wars över den här byn. Alltså, det finns ju egentligen flera insurgentgrupper här. Det finns ju de från söder. Så finns det de från väster. De från söder är väl mer importerade talibaner. Medan de från väster är mer kriminella. Som håller på att smuggla saker. De lever ju lite i skräck av de här. De kan inte göra så mycket mot dem heller. I den här byn har det faktiskt blivit en ung man som har blivit kidnappad och hittat dödad lite senare. För någon månad sedan bara. Och det var för att de nekade vissa insurgentgrupper härberge i den här byn. Och då händer det vissa sådana händelser. Att motståndaren finns i södra delen av byn. De förbereder urdragning i sydlig riktning. Okej. Alltså bombmakaren befinner sig här för att tillverka nya idéer och understödja den verksamheten som är här uppe. Nu har vi polisen som befinner sig i södra delen av byn som håller på och söker en byggnad som de har befunnit sig i. Så antagligen så kommer de försvinna oss ur greppet. Will we hunt the insurgents south? وإذا ببين بلان موشما خطام قريات موشما مطابق بلان خود حرکت میکنیم و إذا کنده که در جریان میمانیم در صورت که کنده اجازه داد اگه وقت داشتیم میتونیم بریم برغیر نه دیگه غیر از دیگه پلان دیگه نداریم موشما پلان موشما مشخص است این منطقه بود این قریه بود دیگه اگه خارج از پلان بخوایم کار کنیم مجبور هستیم راحت بگیریم. Bombmakaren och andra motståndsmän är beredda att ta upp strid bara 1 kilometer från byn. Men den afghanska armén som leder operationen ger order om att avbryta jakten på bombmannen. Tyvärr så föll själva operationen på att man inte hann dit i tid. Slutresultatet var att vi inte tog den här bombmakaren och hans insurgentkompanjoner som skulle finnas i det här området. Men vi fick annan underrättelse om området som kan vara viktigt i framtiden.
I och med att hela operationen blev så försenad så har de förmodligen lämnat innan koden blev klar där runt byn. Det är nog högst sannolikt. När var ni framme vid byn ungefär? Vi har varit framme 10. Ja. Chansen att få tag i dem, det är ju, säger ju gammal erfarenhet, är att vara där väldigt tidigt på morgonen. Innan de bryter upp, för de bryter upp sen och så flyttar de på sig då. Så, men det är som det är. Den gången gick det inte. Det blir nästa gång istället då. Så det blir ju bara att man får åka och göra det fler gånger. Man får göra om och göra om tills det blir rätt liksom. Och när man då får underrätt som att de finns där liksom, så tycker man kanske att man borde kunna göra något åt det. Ja. Men sen måste man förstå helheten också. Det är ju en ANP-operation. De hade en uppgift för att kolla byn och de hade inte uppgift för att jaga talibaner. Det är slut. Det är inte vi som leder liksom. Vi är här för att mentorera och stötta dem i deras beslut. Och vill de inte lyssna på så gör de inte det. Så då får du gå dit nästa gång. Kanske åker dit imorgon. Ja. Inshallah. Inshallah. Ja. Afghaner är ju krigande folk. De har ju alltid krigat. Så de ska ju kunna ta hand om sig själva. Till slut så ska ju OMLT ta ett steg tillbaka. Och bara stå och övervaka. Och sen ska vi försvinna härifrån. Och jag tror faktiskt att de kommer klara sig själva en dag. För 10 år framåt så, ja. Inshallah, allt löser sig. Skulle vi dra oss tillbaka nu, skulle detta land falla samman. Man uppskattar det lilla man har mycket mer. Man vet ju aldrig om man kommer hem, helt enkelt.